20 13 så har vi Närjesbergsköparen Storbilds TV som kostar 15 000 kronor får han ett erbjudande att dela upp betalningen på 5 år. Varje år ska han betala tillbaka en femtedel av lånet. Räntesatsen är 5,75%. Och sen ska vi svara på de frågorna. Hur många procent dyrare blir TV:n på betalningen? Det kan vi titta sen. Så jag ska förbereda lite så att det blir lättare för oss att göra. Nu har jag förberett lite här. Så har vi år, återstående lån och ränta att betala. Ska vi titta. Så har vi år, ska vi skriva år 1, 2, 3, 4, 5. Nu ska vi titta på amorteringen. Och då amorteringen är 15 000. Nu är det med 5 så får vi 3 000 varje år. Så 15 000, är det 15 000 först. Sen tar vi bort 3 000 så har vi 12 000. Tar vi bort 3 000, 9 000. Sen har vi 6 000 och den sista då, det är 3 000 kvar. Kronor menade vi här. Kronor allting. Så. Årsräntan så har vi 15 000. Kom ihåg att årsräntan har ingenting att göra med amorteringen. Så vi måste tänka på lånet hela tiden. Så 15 000. Multiplicera med 0,0575. Okej. Okay. Och då får vi 15 000 där, 15 000. Och det blir 0,0575. 862, vi skriver större där. 862,5 kronor. Okej, okay. Att betala så betalar vi 3 000, amorteringen alltså. Och därmed 862,5 kronor. Det vill säga 3862,5 kronor. Vi tittar på andra nu då. Vi tar en annan penna så att ni blir inte förvirrad. 12 000 nu är lånet. Multiplicera med 0,0575 fortfarande. Så får vi 12 000. Multiplicera med 0,0575. Hoppas jag gör inget fel så att det blir för mycket annars att göra om. 690 kronor. Så har vi 3000 igen. Och därmed 690 kronor. Så har vi 3690 kronor. Ska betala på banken. Tredje året så har vi 9000. Det blir 0,575. För 9000 multiplicera med 0,0575 så får vi 517. 517,5 kronor. 50. Så den ska betalas är 3000 fortfarande och därmed 517,50 kronor. Så har vi 3517,50 kronor där. Då är det fjärde året. En annan. Så har vi 6000. Multiplicera 0,575. Så får vi 6000. Multiplicera 0,0575. Det blir 345. 345 kronor. Så får vi 3000 här igen. Multiplicera med. Nej, addera med. Förlåt. 345 kronor. Så har vi 3345 kronor. Eller. Sista året nu då så har vi 3000 kvar. 3000 kvar. Multiplicera med 0,575. Så får vi 3000. Multiplicera 0,0575. Så får vi 172.
kronor, 9,50 kronor, eller vi ser att vi har 0,50 kronor. Ja. Så får vi 3172,50 kronor. Och jag glömde skriva här nu. Det är 3000 här. Och där är det 172,50 kronor. Summan här nu då, så har vi 862,50. Och där är med 690, och där är med 517,5, och där är med 345, och där är med 172,50. Jag tittar en gång till. 862,50, 690, 517,50, 345, och sen 172,50. Det är lika med. Så blir det 2587,50 kronor. Summan skriver jag här. Summan. Har man betalat här är 17587,50 kronor. Det är 15 000 från första början. Vill man veta hur många procent har man betalat mer? Man har betalat kontant. Så 2587,50 dividerat med 15 000. Då har man betalat 0,1725 eller 17,25% mer om man väljer avbetalningen. Det finns naturligtvis annat sätt att göra. Till exempel gör man 2 år så kanske det är lite billigare då. Men just nu så har man betalat 17,25% dyrare. Men det var 5 år också.